Hej allihopa och välkommen till en ny video. Ja, idag kör vi helt enkelt en haul i samarbete med NAKR. Yes, så jag har helt enkelt fått hem lite grejer som jag tänkt visa upp för er i dagens video. Och jag är så taggad på att öppna det här paketet. Alltså, shit. Så att jag har helt enkelt just vad jag hämtade, inte alls öppnade. Och har inte sett vad som finns i här och sådär. Så att det blir en first impression typ. TV om man gör sådana videos. Nu är det några dagar senare här. Men när jag filmar den här videon så vet jag inte vad jag har för rabattkod eller sådär. Så ja, med rabattkoden Karlsson30 så får ni minus 30% rabatt på allt förutom reavaror. Och den är då giltig från 23 februari när den här videon då kommer ut till 28 februari 23:59 då. Det är då 30% rabatt eftersom NAKR har sin 5:e födelsedag. Och ni har då förtur också nu till kampanjen. Alltså alla andra kommer först få den här rabatten den 24. Så att det är ju ganska bra. Då får ni liksom köpa alla grejer på 30% rabatt för alla andra. Och så får ni hitta liksom det bästa innan det tar slut. Så det vill jag bara informera er om nu. Men så jag tycker helt enkelt att vi öppnar det här. Alltså det känns ju verkligen som julafton varje gång man får hem ett paket. Shit, vad ska vi köra? Alltså, okej, okay. Så först kör vi på den här. Så första saken är helt enkelt det här. Det står helt enkelt Academy. Med så orange på en svart lång tröja. Ja, alltså den är som så här lite längre. Och den här tog jag i storleken XS. Men det finns XXS, men jag tänkte att jag vill ha den lite större. Alltså den var redan stor från början, men jag tänker att hellre lite för stor än för liten. Så att, yes, men alltså jag älskar verkligen den här färgen. Jag älskar verkligen svart nu. Ja, alltså den här kommer ju vara så snygg på sommaren. Tänk man har lite så här solkysst hår, lite så här slingigt, så kan man bara ta den här och gå. Nej men alltså, shit nice. Så jag älskar att gå runt sån, i sån här hemma. Så jag tycker helt enkelt att vi testar den på. Okej, så här ser den då helt enkelt ut på. Alltså den var, shit vad mycket större jag tänkte att, alltså den var än vad jag trodde. Alltså den är verkligen skitlång. Men alltså det är jättekonstigt för att alltså det här huvudgrejen var verkligen skitlitet. Alltså jag fick ju knappt genom huvud. Så att det var jag väldigt förvånad över. Och den här var skitstor och den är som i XS. Jag tänker, hur ser den ut i XL? Jag tänkte att det skulle vara typ så här någonting. Men ja, så att den här kan man ju hur lätt som helst liksom gå utan någonting under. Den skulle ju vara snygg också att kunna ha som så här. Men det blir jättemycket tyg och tuck under här då, men det går nog. Ja, men alltså shit, den här kommer vara jättemysig. Ja, okej, okay, men vi kör till nästa. Jag funderar på om jag ska köpa ljuset så här bara. Alltså det blir som så extremt med ljuset från de här lamporna. Jag vet inte, jag tycker typ att det är bättre så här. I alla fall när man visar plaggen där, för jag i så fall ser jag som kritvit ut i ansiktet. Men ja, så håret blev helt fucked nu efter att jag lagt på mig den här, för det är som så lite. Ni ser det som just lite större än min hals bara. Okej, okay, sen tycker jag vi tar den här. Så, yes. Alltså en sån här har jag behövt så länge. Det är då helt enkelt en vit skjorta som är lite så här längre. Nej men alltså, den här kommer bli så perfekt. Ni vet när man ska ha en väst eller någonting, så behöver man ju verkligen en skjorta som är lite så här. Jag tycker om när det är lite så oversized. Och speciellt typ med blåa jeans som jag har på mig nu just. Så då kan det vara snyggt att bara ha en så här typ vit topp, svart topp under, så har man den här skjortan uppknäppt. Och så bara hänger den. Så yes, men den här har jag då i storlek 32 som är då minsta. Jag har de minsta storleken på allting. Men yes, vi byter helt enkelt om till den. Okej, okay, så här ser då helt enkelt skjortan ut. Alltså, jag gillar verkligen längden. Den var verkligen perfekt. Och alltså den förra måste jag säga, alltså, den var verkligen tight här. Alltså, jag måste liksom försöka klippa upp den. Ja,
Så att, alltså det kändes som att jag var helt instängd i den. Nu är det några dagar senare här och ja, som ni ser har jag den här i användning. Alltså jag använder den varje dag nu. Och alltså faktiskt när jag klippt bort den här lilla biten här, den var jättetunn, men bara jag klippt bort den så liksom funkar det hur bra som helst att använda den. Så att den går nog att använda. Det är bara att man måste klippa bort det här och det borde nog gå ganska bra. Men yes, så den här så tänker jag att jag lägger på mig nu en väst så ser vi hur det ser ut. Men alltså, det här var verkligen så snyggt bara så här med de här byxorna så här. Jag har nu främst tänkt på med den här västen som kommer från Shein. Alltså det här passar verkligen skitbra ihop. Så kan man typ knäppa upp den här, tror jag det blir lite bättre. Ja, nej men alltså hur snyggt är inte det här? Nej men alltså det här var verkligen skitfint. Så den här, I really recommend. Alltså det är som också så här lite tjockare här i ändan. Nej men alltså, det här var verkligen skitsnyggt. Okej, sen till näst så kör vi... Vi köper det här. Ja, vi köper det. Det här. Alltså det här är kanske lite fel season. Eller typ, men typ ändå inte. Det här är då helt enkelt en läderkjol. Och alltså alla behöver ju en läderkjol. Alltså det är ju bland det snyggaste som finns att ha på sommaren. Framförallt. Den här visste jag en typ influencer-kollektion med Selma och Mari. Så den här är i storlek 32. Och den går som så här omlott. Ni ser. Men jag ska ju lägga på mig den. Men den här kan man ju också ha på vintern. Alltså som typ på nyår och sånt så är det här också perfekt. Men jag testar den på i alla fall. Så ser vi. Okej, så här ser då kjolen ut. Alltså den är mycket högre upp än vad jag hade tänkt mig. Men det är ganska bra. Alltså den är lite... Det känns som att den kommer som få upp snart. Det är ju ändå ganska kort. Men den är ju en kort kjol. Så det var ju som det jag beställde hem. Men yes, alltså det tog en stund att få upp dragkedjan. Men sen när den är uppe... Så liksom, alltså allt sitter som tight. Vilket är shit nice. Alltså sån här kjolar vill man ju inte ska vara lösa. Men jag tänker att typ om jag använder det här så tänker jag ha ett par sådana springshorts ni vet under. Ett par svarta typ Nike Pros eller som något sånt där. Ser det ut som att jag har en slinga här? Typ gör det. Men alltså det passar ju skitbra med den här shortan. Alltså det passar ju verkligen skitbra att vika upp den och ha den under BH och så här. Alltså det gör så att mina ben ser lite längre ut. Nu vill inte jag visa för jag har såna långa sockor. Men eftersom att de som sitter så högt upp. Så att alltså min BH börjar liksom här. Så det är väldigt högt upp, ni vet. Så att man kan lätt ha någon kort topp här utan att det liksom är för stort avstånd. Så det är liksom perfekt till sommaren. Om man har någon kort festligare topp så funkar det skitbra. Okej, nu när vi har så basic som black and white så tänkte jag lite på detta. En freaking jacka. Jag är så taggad på det här. Så det är en väldigt så här populär jacka nu. Eller alltså det är så populärt med det här puffiga och sådär. Oh my god, den är så mjuk och skön. Den är färgen grey och jag har i storlek 32. Ja, den har bara så här knappar. Den har ingen dragkedja. Men de här knapparna är liksom så här matta. Så det är nice att de inte är så här gråa. Men alltså shit, alltså jag känner lite så här Alice Stenlöf vibes av det här. Ja, nej men alltså, oj. Alltså nu blir jag som mini här med kjolen och shit. Men alltså, den var nog ganska bauta. Men alltså den är jättemysig och sådär. Och det kanske inte är som det bästa nu med ett par, eller en kjol. Som liksom, den här, när den här är som så oversized och sen är det här som så tight. Men jag ska knäppa den så ser vi. Okej, så här ser den då ut knäppt. Och alltså, really cute. Mina öron är typ skitvarma nu så därför är det jätteröda. Men den är lite som så här. Den är ju mega stor här. Så att det är lätt att det kommer in lite kyla. Eller vänta, går det? Nej men det går ju att spänna här. Så, nu är den mycket tajtare då. Så yes, nej men alltså den här, hur nice som helst. Okej, sen till näst så kör vi på det här. Så då har vi helt enkelt ett par sån här typ
rosa, beige. Det är färgen beige. Men ja, jeans som är så här långa ut. Ja, ni vet det här som alla har på sig nu just. Så att, alltså jag vill verkligen ha det beige, alltså så snyggt. Det såg typ rosa, mer rosa ut tror jag på hemsidan. Så att jag gillar verkligen att det är så här beige. Eller jag minns inte, alltså jag var rädd att det skulle vara lite för rosa. Men det är verkligen en skitnice färg. Så vi sätter på det. Okej, så här ser det här då ut. Alltså perfekt längd för mig. Kanske lite, ja lite långa nog. Men en av Kåres byxor passar faktiskt alltid riktigt bra på mig. Så här såg det exakt ut på modellen. Men alltså det ser nästan ut som att det inte sitter bra här. Eftersom att det är som, går som så här. Men det är ju en sån modell. Men jag tänkte att, ja, jag vet inte, alltså det är ju shit tight här, men det ser ju nästan ändå inte ut som att man har någon röv överhuvudtaget. Men just, men jag tror det är för att i så fall så skulle det behöva gå så här. Men den är ju som löst hela vägen. Så det är nu här som är lite shit, no ass happening, men det var ju så det visade på bilden så att, ja men alltså, älskar verkligen färgen, det här passar shit bra ihop och, ja, nej men jag är nöjd. Oj, nu är den här lite lång här, men yes. Och sen ska vi ta den här först. Då har vi helt enkelt en cardigan som ser ut så här. Den är lite så här kortare och så har den då knappar så här små gulliga. Så den här har jag i XXS, så vi sätter på den direkt. Okej, så här ser då toppen ut. Ja. Den är sådär, eller lite längre än sådär. Så att, alltså den passar ju skitbra med de här byxorna. Alltså verkligen. Jag älskar verkligen färgerna tillsammans. Men alltså skitnice. Och den är så här jätteskönt material också. Det är som så här små knappar ni ser. Så verkligen skitnice, sitter jättetajt. Precis som den ska. Och sen till sist har vi den här. Och den här hade jag faktiskt tänkt typ klicka hem själv, men jag gjorde inte. Men ja, så nu har jag den här. Det är då helt enkelt en sån här typ väst, fast man ska bara ha den som så här utan. Åh nej, den är lite, alltså den är som, kommer vara see-through om man som drar den. Så att jag tror, man kan nog definitivt inte ha något svart under. Ja, den här är då i XXS. Så att ja, det är så här ribbat mönster. Så vi testar helt enkelt den på direkten. Alltså den här är verkligen mega tunn och skön. Alltså hur nice. Men alltså jag skulle vilja ha den typ lite kortare. Men det är typ för att i händan är ändå ganska high-waisted. Så att jag vet inte. Men alltså den är så skön. Alltså wow. Så den är verkligen hur töjbar som helst här vid halsen. Så att det är verkligen nice. Ja, men det här, nu är det ju inte som så bra lagga här, men ni fattar grejen. Men det här blir verkligen skit nice. Så ja, om man ser typ inte tror jag genom att jag har en vit BH nu. Så att det borde vara lugnt. En guldkedja typ skulle passa perfekt. Typ så här. Så yes, men det var då helt enkelt allt. Och koden, jag har helt enkelt skrivit den här så att den är korrekt. Och sen hur länge den gäller. Men det här var helt enkelt den här videon. Så glöm helt enkelt inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hej då!